starta. Vad säger du, Anton? Ja, funkar det? Han har väl kört snabbare? Ja, precis. Du kommer bli ägd i sommar. Nej, första start, eller första testrun ever. Ja. Den här. Det var ganska bra. Precis. Med första testrun, ja. Vad står det på cylindern? Står... kan du inte fokusera? Skitsille. Ja, det står skitsille. Fan vad B. Nu ser man.